العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم السلام عليكم. Vi har samlats här mashallah allihopa, speciellt mina yngre bröder, för att sörja Imam Hussein alayhi salam. Eller hur? Som ni vet så åkte Imam Hussein alayhi salam till Kufa och han blev stoppad på vägen i Karbala. I Karbala så stod Yazids armé där och slaktade Imam Hussein alayhi salam och hans familj. Så mycket vet ni. Men får jag fråga er någonting, mina yngre bröder? Varför samlas vi här 10 dagar allihopa och gråter för Imam Hussein? För det är så. Men varför samlas vi här? Ahsan. Vi har samlats här 10 dagar för att vi ska lära oss någonting. Vi ska inte bara gråta. Vi ska inte bara göra lato. Vi ska inte bara ha på svarta kläder. Utan vi är här för att lära oss någonting. Imam Hussein åkte till Karbala och offrade sig själv och offrade sin familj för att vi ska lära oss någonting. Förstår ni? Så vad ska vi lära oss för någonting? Ja. Högre. Ja. Är det någon mer? Vad ska vi lära oss för någonting? Ja. Att man inte ska säga fula ord till någon. Vad säger du? Om islam. Det finns massa saker man kan lära sig. Okej? Men det som Imam Hussein vill att vi ska göra, huvudsaken vad vi ska göra, det är att vara bra människor. Att vara så snälla människor att när andra som inte är muslimer tittar på oss så säger de att de är muslimer. De är riktiga muslimer. För att profeten, vem var vår profet? Profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Han var så snäll och han hade så fin personlighet att när alla bara tittade på honom, när alla bara hörde hans röst, så blev de muslimer. Och vi ska också vara så snälla. Okej? Jag ska ge ett exempel. Okej? Vet ni alla vem profet Moses var? Ja. Profet Moses, Gud sa till honom en dag att hämta en sak som är sämre än profet Moses, som är sämre än dig själv. Gud sa hämta en sak som är dåligare än dig. Okej? Profet Moses, han var en stor profet. Han var en av de största profeterna. Okej? Vi ger ingenting. Så profet Moses gick runt och tittade och letade. Han sa, vem ska jag välja? Ska jag välja han eller ska jag välja hon? Vem är det som är dåligare än mig själv? Han var inte säker. Han var inte säker. Så han fortsatte leta och leta och leta. Till slut, vet du vem han hittade? Han hittade en hund. Men inte vilken hund som helst. Han hittade en hund som inte kunde gå. Han sa, honom är jag säkert bättre än. Så profet Moses, precis när han skulle ta upp hunden, han sa, kanske hunden älskar Gud mer än vad jag gör. Kanske.
Man vet inte, eller hur? Så profet Moses tog inte upp hunden. Sen när Gud frågade profet Moses att vem är det som är bättre än dig? Kan du visa mig? Profet Moses sa, jag hittade ingen. Gud sa att om du hade tagit hunden och hämtat honom till mig, då hade jag inte gjort dig till en profet längre. Jag hade tagit bort att du hade varit profet. Vad kan vi lära oss utav detta? Det som vi kan lära oss, okej? Du sa att det var någon lillebror här till mig som sa att vi ska lära oss om det Muharram, eller hur? Det vi kan lära oss av detta är att man får aldrig säga att någon är dålig. Jag får inte säga att du är dåligare än jag. Du får inte säga att jag är dåligare än dig. Hur vet vi att den personen är dåligare än mig? Vi vet inte. Han kanske är bättre än mig. För att det är bara Gud som vet vem som är bra och dålig. Det är inte vårt jobb att veta vem som är bra och dålig. Vårt jobb är att tacka Gud för att vi är bra. Det är vad vårt jobb är. Men inte att säga att andra är bra eller dåliga. Vårt jobb, och speciellt till mina yngre bröder, vårt jobb, om ni älskar Imam Hussein al-Islam, om ni verkligen älskar honom, om ni älskar vår imam, så ska ni vara snälla mot andra. Och speciellt så ska ni vara snälla mot era föräldrar. För att när ni var små bebisar så hjälpte ingen er förutom era föräldrar. Det var ingen som matade er, det var era föräldrar som matade er. Vet du varför? För att Gud sa till dem att de skulle mata er. De gav er pengar, de gjorde så ni blev stora och starka. Så om ni älskar Imam Hussein på riktigt, om ni vill att det Imam Hussein al-Islam gjorde i Karbala, att vi ska lära oss någonting, så ska ni vara snälla mot andra och speciellt mot era föräldrar. Okej? Jättebra. Allahumma ajil walik al-faraj walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali tayyibin at-tahirin. Sitt kvar allihopa.